stan igår. Och såg en pjäs igår i väntan på jäntan och finns i stan. Ja men just det. Var den bra? Ja. Jag känner inte det här. Hon satt ju och väntade på sin jänta som skulle gifta sig då. Den här jäntan hade ju gått iväg för att få bröllopsklänning. Så medan hon sitter där och väntar så typ berättar hon ju anekdoter om gamla bröllop och Vilmina historier och mord som hände och så. Sjöng de ju som folkvisor och... Var det det som var på kyrkan? Ja.